Ibland, då man sätter och filosoferar, då, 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 då börjar man grubbla över saker och ting, Då Går det illa över det här har Jag ska berätta, en gång då vi hade det på marknad i, i Umeå, då var jag och pojken och jag tror det var Maria var vi Och så stannade vi på Frases strax norr om uh, Umeå. Och skulle gå in och äta, men här hade ju Ja men vi hade ju som i tonen varit på Dasna och på hela dagen så pojken började ju gå på trevettio men. Men äh, här var ju som kö där eller, så att han ställde sig ju utanför dörren. Och. Då sa de det de låste upp dörren. Och han skulle precis kliva in, tagit dörren och, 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 och klivit in. Då rökte motorn åt dörren igen. Men först kom då och var det då ut en flicka. Och sen vart det då, flera gånger, till slut hade det nog kommit ut fem eller sex fläck på toaletten. Och då kan man ju alltid grubbla, vad i hela friden, jag är rinda för någonting. då, då, då kvinnorna går på toaletten, här och går på dass, här, här som att det skulle vara någon gruppaktivitet? Det är ju underligt om gamla utedassar hade fler för det, då kunde de ju sätta oss kitel tillsammans också.